har väl inte missat att lyssna på årets hetaste Halloween-låt. Finns på Spotify och YouTube. Det här var absolut de bästa spökkakorna jag någonsin gjort hittills, måste jag säga. Och jag tror att Sara står och ropar där nere i hallen. Vad är det du sa då? Men gud vad fin det är! Det är jättefin den där utstyrseln. Kolla vad jag hittar i brevlådan. Biljetter till en cirkus! Va? Är det sant? Vadå, delar de ut gratis cirkusar? Eller cirkusar, cirkusbiljetter? Va? Det hade jag ingen aning om. Okej, och vad står det på biljetterna? Ikväll? Alltså nu ikväll. Men då måste vi åka dit. Skynda dig Sara, vi måste åka till cirkusen. Oh, jag måste säga att det var en riktigt ruskig kväll. Varför kunde de inte välja en bättre kväll som vi kunde åka på en cirkus till? Men det är ingenting vi kan göra åt. Var det cirkusen var nu Sara? Det står att det är på andra sidan av Bluxburg. Okej, då åker vi dit. Alltså det är så dimmigt, jag ser typ ingenting här. Och jag är rädd att, vänta, det lyser ju upp någonting här. Det är det här som måste vara cirkusen. Okej, gud vad mysigt det ser ut att vara. Okej, vi parkerar här, vi gör en riktigt snygg parkering, titta. Så. Wow, Sara kolla, det riktiga clownen som står där borta. Gud vad coolt. Åh nej, hörde du Oskan? Vi borde kanske springa in och ta skydd någonstans för regnet. Vad tror du? De har godis där borta. Vadå där borta? Okej, där borta. Okej, Sara springer dit så vi kollar in det stället också. Titta, det står verkligen clowner här och det är verkligen en cirkus. Gud vad coolt. Och här är vi pumpor och vi är verkligen... En kuslig miljö, sinne månen och allting. Vi går in här och kikar. Åh, det är verkligen blött ute. Jag, vad har du hittat där Sara? Men titta, kan man karva pumper här också? Wow, okej, om du vill göra det så... Vänta, det står någon här borta. Kanderande äpplen! Jag som älskar kanderande äpplen. Och det är godis och grejer. Hej och välkommen att köpa någonting. Ja, jag vill jättegärna. Och du har du pumpkin spice latte där också. Jag vill jättegärna ha en kanderad äpple. Och sen så tror jag Sara vill ha en sån där. Är det must det där borta? Är det äppelmust? Okej, det är äppelmust. Men då så, då tar jag gärna en sån också. Vad blir det? Och jag vill nog ha en... Oj, nej, nu drack jag ju upp. Saras must, det var inte meningen. Där får du tillbaka, jag behöver köpa en till must. Tack så mycket. Sara, har du, är du klar nu eller? Kan vi inte gå och fika lite nu? Placerar ut äppelsiden. Och min pumpkin spice... Oj, nej. Vi drar upp den där igen, jag vill inte stänga den där. Så Sara, nu kan du komma och sätta dig här nu. Nu är det uppdukat för fika! Jajamän! Ta rätt nu bara, för jag vill ha min pumpkin spice latte och då får du din äppelsider. Och det här var ju jättemysigt och jag undrar när de faktiskt ska börja föreställningen. Det kanske är snart. Hallå, det där var ju mitt äpple! Sara, det där var mitt äpple! Okej, jag får gå och köpa en till då. Jag vill se på cirkus nu. Jag tror faktiskt att det kan vara så att de kanske sätter igång snart. Vi får väl se. Men jag ska bara köpa ett till äpple till mig själv. Hallå? Hallå? Ingen här? Åh, titta, de har en massa fina blommor också. Åh, de har jättemycket till försäljning. Och här kan man ta gratis godis, tror jag. Jag tror det. Vi tar ett tuggummi. Jag vill fräscha upp munnen lite efter min latte. Jag fick en röd bubbla. Okej Sara, jag går och kollar om det är så att föreställningen börjar snart. Vänta ett tag. Det står ju någon och dansar här. Ursäkta? Hallå? Ursäkta? Men gud vad konstigt hon står. Hon är ju typ bryter nacken. Du, ursäkta? Börjar föreställningen snart eller? Okej, cirkusen kommer starta om 20 minuter. Okej, tack så mycket. Då måste jag försöka hitta på någonting annat med Sara. Vad har vi här borta?
Det är här vi kan karva pumper. Jag och Sara har inte gjort det än i år. Okej, jag måste berätta för Sara så att vi kan underhålla henne lite. Hon är lite otålig när det gäller, för hon vill jättegärna se den här cirkusen. Du Sara, det är nämligen så att det är pumpakarvning faktiskt på andra sidan. Kan inte vi karva lite pumper? Vi kan väl ta lite godis i en hink och käka lite. Och sen så går vi och karva pumporna. Det tycker jag blir en jättebra idé. Jag vill ha den lilla. Okej, då menar du att du vill ha den där som ser rund ut. Då tar väl jag den som ser lite högre ut då. Ja, men ska vi säga klara, färdiga, gå så kan vi karva pumporna. Okej, du bara börjar. Jag ska se, vad ska jag göra för någonting? Jack Talenten testar jag att göra. Vi får se vad Sara kommer göra för någonting. Det här blir så himla spännande. Min var så himla bra. Men Sara tar lite längre tid på sig. Nej, men titta vad söt den blev. Ja, det var jättesöt Sara. Den var jättefin. Sara, cirkusen håller på att starta nu. De startar när som helst. Kom igen nu, skynda dig Sara. Nu drar vi in till cirkusen. Alltså jag är så himla taggad på att få se den här cirkusen. Och så, okej, du sätter dig där. Ja, men jag sätter mig bredvid här. Har vi bästa platserna också? Okej, Sara, jag är jättetaggad på att föreställningen ska dra igång. Ja, du också. Wow! Välkommen, säger han. Vilket elak garv. Det där är nästan som spelmästarens garv. Wow, okej. Jag undrar vad vi har att förvänta oss nu. Det är en väldigt speciell dag vi har framför oss idag. Ni har alla blivit inbjudna till denna exklusiva tävling. Men, ha i åtanke att det kommer enbart komma en vinnare ut i denna tävling. För att vinna tävlingen så kommer du att tvungen att hitta två olika buketter. Den första blombuketten är himmelsblå liljor som växer enbart vid ett bortglömt och ensligt hus. Den andra blombuketten är brinnande röda blommor som vaktas av en ilsken drake. Den första som kommer hit med båda blombuketterna kommer att vinna 1 miljon Robux. Jag håller med Sara att det verkar jättesvårt, men 1 miljon? 1 miljon Robux? Sara, vi måste få tag på det här blommorna, för jag vill ha 1 miljon Robux. Kom, nu sticker vi. Jo, jag vet Sara, vi måste först hitta till det övergivna huset som den här cirkusdirektören faktiskt stod och pratade om. Och det verkar vara det första uppdraget. Men 1 miljon Robux står på spel. Jag och Sara måste hitta det här övergivna huset. Jag tror ju faktiskt jag har en idé på vart det här övergivna huset ligger. Men först ska vi faktiskt dra hem och ta och duscha oss och så. Och kanske få en god nattsömn. Vi syns i videon imorgon där du får se fortsättningen på den här spännande äventyret. Kommer vi kunna hitta de här blommorna? Det tror jag. Kom nu Sara, nu sticker vi till bilen.